I USA har vi alltså då Donald Trump, va? Mellersta Östern står i brand, va? Det är ju ett elände i både Irak, Afghanistan och ja, det är helt, uff, det är så sorgligt. Och här hemma har vi Melodifestivalen. Det är liksom, verkar inte vara något slut på eländet. Aj, aj.